Hej! Spanien i fokus! Ser ni, nu är jag ute och rör på mig. Det var länge sedan. Ni kanske minns att för lång, lång tid sedan så hade jag ett par vlogginlägg som jag kallade på fri fot. Där jag var ute och gick och visade fina vandringsleder längs kusten. Och det är väl hög tid att vi tar en sån vlogg vid det här laget. Vi har varit så mycket inomhus på sista tiden. Och det är ju så fantastiskt väder här idag också. Jag ska ansluta där jag hade den sista vandringen där jag avslutade mitt i Marbella. Det är fyren i centrala Marbella som ni ser här bakom mig. Och här ska vi alltså anknyta och fortsätta vår vandring västerut. Och det innebär att idag så ska vi sätta riktning mot Puerto Banús, den kända lyxhamnen i Marbella. Det är inte en särskilt lång vandring vi ska gå idag, men det finns väldigt mycket intressant att se på vägen, så det är väl värt att ni följer med. Okej? Kom så går vi! Här bakom mig är turistkontoret vid strandpromenaden vid Playa de la Fontanilla. Där kan man bland annat plocka exemplar utav sydkusten. Och här fanns tidigare en känd fontän utav La Venus på vattenskidor. Den har man tagit bort för att restaurera och den ska få en ny plats nu alldeles intill havet. Det här är Hotell Skoll, det är ett sånt här emblematiskt, en av de första mer kända anläggningarna i Marbella. På den tiden när det begav sig, när det var nytt, då låg det precis i utkanten utav stan. Idag ligger det alldeles centralt. Här mitt på strandpromenaden i bästa läget ligger restaurang Garum som är i svensk regi. Det är Timo Hammarlainen som driver den sedan mer än 10 år tillbaks. Han är känd inte minst för de julbord som han serverar i december under flera dagar och som brukar vara fullbokade.